Lika fort som om Tina Törner blir av med sitt körkort. Fantastiskt, Maxad, bildupplösning, jag kan spela febrilt. 125 bilder, där det ligger stabilt. När mitt kort ska bli snabbare, ökar jag dess frekvens. Även spänningen måste höjas för vanlig konsekvens. När en blåskärm bildas, det förvandlas till en marklag och om man inte kollar kortets temperatur. När jag valde grafikkort blivde detta av ett infall. MSC Lightning är faktiskt fria från konkurrenter. Blitzen slog ner datorn, dog och alla delarna bara small. Utom kortet med military class 3 komponenter. Lightning, woo!